och välkomna till vårt andra avsnitt i workshopserien Leva bättre med CF. Med mig på länk i Lund har jag Mikael Nilsson, dietist, som ska svara på frågor om ämnet magen, som är det vi ska tala om idag. När vi går till läkaren på kontroller så vägs vi och vi blåser vår spirometri, och det är väldigt mycket fokus just på lungfunktionen. Någonting som man kanske inte alltid talar lika mycket om, det är just de problem som många av oss har med magen. Och det är ju en lång rad olika typer av problem som vi kan stöta på. Någonting som är ganska typiskt för just CF, tycks det, är ju dios. Vi har fått in en tittarfråga faktiskt på just dios. Hej! Jag undrar hur vanligt dios är. Och hur vanligt är det att få dios efter en operation? Skulle man kunna förebygga det på något sätt? Ja, då ska vi prata om dios och förstoppningar och magproblem. Och dios är lite speciella när man har CF. Det står för det Distal Intestinal Obstruction Syndrome. Och då är vi här nere på bilden med tarmarna och tarmpaketet. Och övergången mellan tunntarm och tjocktarm. Och dios är en speciell typ av förstoppning. Skillnaden mellan, om vi tar en vanlig förstoppning först, som är ju avföring, bajs i tarmen som inte kommer framåt, som blir för hårt, så är dios som har startat istället med att det sätter sig en slemklump som inte löses upp, och sen kommer inte avföringen förbi det. Själva startbehandlingen, och det här är speciellt för CF, det är ingen annan som kan få den, eftersom ingen annan har den typen av slem i tarmen. Det bildas ju slem i tarmen också, och inte bara i lungorna. Själva startbehandlingen är ju egentligen att man startar med Movicol eller liknande preparat. Och det kan många behöva ha dagligen ändå för att hålla tarmen igång. Men ibland blir det bekymmer så att det verkligen sätter sig och man behöver göra mer. Och då går man vidare till andra behandlingar som inte har speciellt ofta en vanlig förstoppning. Det är viktigt att patienten lär känna egentligen, och det börjar prata ganska tidigt med de barnen som har de problemen, att lära känna hur det egentligen känns när man får den typen av förstoppning, eftersom det är så viktigt att starta extra behandlingen i tid så att det inte blir värre. Och då går man in med det här som är ganska avancerade delar och ganska jobbiga delar, för det handlar om ganska stora mängder man ska få i sig. Vi har ju det är ju helt klart betydligt vanligare hos de som är pankreassufficienta. Som 85% av våra patienter är pankreassufficienta. Men det är det vanligaste med den här diosen, det är att de som är födda med meconium-ileus, det vill säga då är det egentligen samma, att det sitter slem redan i tarmen redan när barnet föds. Det är ungefär 15% ungefär som föds med det när man har CF. Och sen utav dem så är det ungefär hälften av dem som brukar ha ganska stora problem med just dios också. Så det har någonting med att göra det här att tarmen jobbar inte riktigt som den ska. Tarmmotiliteten är störd, och sen så sätter sig de här slempluggarna i vägen. Lite andra problem som kan upptäckas, det är ju att man kan ha ett lägre pH, det vill säga det är syra i magsäcken. Det är väldigt vanligt när det är CF. Det i sin tur dödar ju tarmfloran och gör att pankreasenzymerna inte fungerar som de ska. Nästa som kan vara ett problem är att man har en tarmmotiliteten, det vill säga hur tarmarna jobbar och för avföringen framåt. Det kan vara både snabbare och långsammare. Varför det är så, det vet man inte riktigt. Man kan ju svälja ner ytterligare slem när man hostar och inte alltid spottar ut det. Så kan man svälja ner slemmet också. Och då kan man få ner annat i tarmen också.
Men ett stort problem också när det gäller CF är att tarmfloran, våra bra tarmbakterier som vi ska ha där, de är påverkade dels av att det är ett lågt pH, det är surt, men även av att det blir antibiotika betydligt oftare när man är frisk som dödar bort tarmbakterierna. Sen finns det även lite teorier om lite andra mediciner störs och det är nog faktiskt så att även många andra mediciner också stör tarmfloran. Sen i sig så har man även en inflammation och det kan komma ytterligare inflammationer på grund av att man sväljer ner bakterier som man har i lungorna, sväljer ner dem och får ner dem i tarmen också. Så det är mycket som kan påverka en CF-tarm och som ställer verkligen till det för jättemånga. Många upplever ju att de har fått dios flera gånger eller kanske aldrig haft dios innan transplantation. Men att de får det efter att de har transplanterat sina lungor. Är det här någonting som du känner igen, Mikael? Och jag tror att det är en del som funderar och undrar hur det här kan hänga ihop. Ja, den är inte helt självklar. Jag har också träffat på det. Flera stycken som har berättat det och vi har inget bra svar på det. Det kan vara att man har opererat för ett mycket smärtstillande som man har stört tarmmotoriken och att den är lite bestående, den störningen. Men annars har vi ingen riktigt bra förklaring på varför det skulle vara så. Finns det något sätt så man kan liksom förebygga dios om man känner till att man ligger i riskzonen att få det? Ja, vi har lite olika. Det ska man ta de som är födda med meconium-ileus. Alltså det är också en liten slemplugg som sitter i tarmen när man föds så att man inte kan få ut det första barnbajset, eller barnbäck som det kallas. Och det är ungefär 15% av de barnen som har CF som har fötts med meconium-ileus. Och det är ju lite samma problem som dios sen. Så ungefär hälften av de som har fötts med meconium-ileus har ofta ganska stora besvär av dios också. Så där har vi den lilla statistiken kring där. Men det finns ju andra som inte har fötts med det som också har det. Men det man kan göra, dels så kan man behöva Movicol eller liknande, någonting som håller avföringen så smidig som möjligt. Det är det man kan göra, själva grundbehandlingen. Och sen möjligen acetylcystein också för att hjälpa till och se om det löser upp slemmet. Det är ju många som upplever att de har liksom lite besvär med att det går lite trögare, att det är svårt att tömma tarmen vid ett tillfälle. Vad beror det på att man inte alltid lyckas tömma tarmen vid ett tillfälle per dag? Tarmmotoriken vet vi att den är ju ofta störd. En del har betydligt snabbare tarmar som jobbar på för snabbt. Och en del har ganska tröga tarmar. Vad det beror på vet man inte riktigt, men det är ju så att i tarmen så finns ju massor av de här jonkanalerna. Och det de ska se till att det blir mycket vätska med bikarbonat som ska ut också. Och får man inte det så kommer inte slemmet som bildas i slemmet att lösas upp på ett bra sätt. Hur kan man avhjälpa liksom den här så att man får mer vätska egentligen ner i och mer motilitet i tarmarna? Skulle det hjälpa med fler fibrer? Och vilka fibrer i så fall? Ja, man kan alltid prova se om man kan få in mer fiber. Och det är framförallt egentligen i grönsaker och rotfrukter som är de bra fibrerna för tarmen för att få den att jobba. Och sen så är det ju såklart få till själva grundbehandlingen att om det är något laktolos som kan möjligen hjälpa lite också. Eller Movicol. Men sen så behöver man ofta ha bra toalettrutiner också. Man får in det tidigt i livet. Och där brukar vi försöka hjälpa till också att i skolorna att man får använda en toalett som inte alla andra använder också för att man får sitta där i lugn och ro. Det är jätteviktigt att man vågar gå på toaletten utan att det är nästan annan som rycker i dörren hela tiden.
Så då brukar vi försöka hjälpa till i skolan också. Att man ska till exempel få någon annan som inte lika många använder. Hur är det med till exempel grovt bröd och gröt och sådär som innehåller mycket grova fibrer? Är det bra också för tarmmotiliteten? Generellt så är det ofta bra att få ner fiber av olika slag. Men det bygger också på att man dricker tillräckligt mycket så att fibrerna kan binda till sig vätskan. Så att får man för mycket fiber och har för lite vätska så kan det bli förstoppning istället. Så det gäller att ha en avvägning däremellan. Då har vi en tittarfråga från ett föräldrapar som har en dotter med CF på 11 år. Och låt oss höra på den frågan. Vi har problem med att vår dotter har ont mer av att hon är lös än hård i magen. Är det på grund av att hon har tagit för få Kreon? Sen vår egen påhittade lösning med att ta en Kreon och yoghurt för att få igång systemet. Är det till hjälp eller är det massagen och den varma kudden som hjälper magen att komma i balans igen? Det tar drygt en timme. Sist men inte minst, det kan tydligen vara stopp högre upp i tarmen. Hur vanligt är det? Och vad gör man åt det? Samt hur kan man förebygga det? Om man börjar nästan från slutet, att det låter otroligt jobbigt helt klart. Man träffar på de här ibland och att det är sådana här stora besvär och mycket magont. Man kan ha vad man kallar en förstoppningsdiarré. Det sitter någon klump högre upp och så rinner det förbi lite avföring som ofta är lite lös så att det lurar. Och då, rent undersökningsmässigt så får man ju, om doktorn klämmer på magen och sen att även göra en buköversikt så man ser ifall det sitter någon klump fast någonstans. Så det är viktigt att utreda om man har en förstoppning eller inte, för den behöver åtgärdas. Sen nästa där med man kan bli för lös. Det är det nog bland de vanligaste, att man blir för lös och man får lite Kreon. Då bör man titta hur avföringen ser ut så att det inte är lite fettglänsande så att det är fett kvar i avföringen. Det är det tydligaste tecknet som man behöver gå vidare med. Sen är det hur man löser det. Det gäller ibland att ha fantasi och hur man kan få till det när det gäller magont. Ibland testar man probiotika, ibland testar man Omeprazol. Det viktiga är att man provar sig fram. Magmassage kan vara jättebra. Det är det här mekaniska, att man hjälper tarmarna och jobbar framåt. För det kan vara jättebra. Sen är det någonting som vi har diskuterat ganska mycket i forumet. Det är användningen av just acetylcystein. Som många av oss äldre har fått hela vårt liv i princip. Både i brustabletter dagligen och i inhalation. Och jag har alltid uppfattat det som att det är slemlösande för att lösa upp slemmet i lungorna. Men som jag förstår det så är det ju också för att lösa upp slem i tarmarna. Och där är ju frågan, skulle det kunna vara en hjälp ifall i princip alla med cystisk fibros fick acetylcystein i brus? För det verkar vara lite olika med de yngre patienterna huruvida de får det eller inte. Skulle det kunna vara ett sätt att i alla fall undvika de här slempluggarna? Vi har börjat använda mer och mer acetylcystein här på barn i Lund. Jag kan inte svara hur det ser ut lite på de andra centerna. Så det har gått lite fram och tillbaka i vågor hur mycket använder vi här också. Men vi tror faktiskt lite på den också, att det hjälper att lösa upp slemmet i tarmen faktiskt. Sen om det alltid kommer ner i tarmen, det vet vi inte, men vi tror i alla fall på den, att det faktiskt hjälper i tarmen. Att det kan förebygga dios och förstoppning just när det här slempluggar. Ofta så är det ju många som säger att ja, men vi har justerat enzymerna upp och vi har justerat dem ner. Men liksom ingenting hjälper. Vad gör man då?
Dels kan man prova med omeprazol eller så för att skydda enzymerna lite från det sura magsyran. Så det kan ibland få dem lite effektivare för att bryta ner fettet. Och sen så kan man kan såklart även prova med probiotika. Hur att få till mer tarmbakterier. För tarmbakterier har man mindre av när man har CF. Tyvärr, för att de dör ju även när man tar vanliga antibiotika, så tar det död på mycket tarmbakterier också. Så där kan man försöka lägga till ibland också. Varför behöver vi egentligen, bara väldigt grundläggande, varför behöver 85% av alla med CF tillskott av enzymer? Vi vet att det är bukspottkörteln som inte kan producera, men skulle du kunna förklara bara lite grann hur det där fungerar? Då ska vi prata lite extra om pankreasenzymer. Och pankreasenzymer, det är bukspottkörteln, pankreas, som tillverkar enzymer. Och det gör den för att den ska ta hand om matet. Fett och proteiner ska brytas ner från maten. Annars kan inte det tas upp. När vi äter så kommer fett och proteiner i jättelånga kedjor. Och det kan inte kroppen, det kommer bara rinna igenom om man inte har enzymer från bukspottkörteln. En frisk bukspottkörtel producerar upp till 10 gånger så mycket enzymer som det egentligen behövs. Så att det alltid finns det finns så mycket som det hela tiden som det behövs. Men har man inte det här så kommer det att komma ut i avföringen. Och då klipper den ner det i de här smådelarna så tas upp automatiskt. Det här doseras väldigt individuellt. Vi doserar egentligen efter hur mycket fett det är i maten som man äter. Men även om man tittar på det så är det otroligt individuell dosering. Det är egentligen inget. Det finns de som bara tar kanske 1 kapsel av kreon till en måltid. Och det finns de som tar 15 kapslar till en måltid av betydligt starkare vän. Så det är jätteindividuellt. Det vi tittar på och doserar efter, det är egentligen först avföringen. Är den oljig? Är det ett litet barn så kan det vara svårt att torka kanske. Eller så när det gäller att gå på toan så kan det vara svårt att spola ner det för att oljan gör att det flyter. Så det lär vi patienterna att känna igen hur man, när det är dags att ge mer enzymer. Och sen kan det vara tillväxten och vikten som man ibland provar att öka upp. Eftersom man växer och blir äldre och äldre och äter mer och mer större portioner. Men en som är väldigt viktig också att tänka på, det är de små barnen, att en jättestor hunger kan vara ett sätt för kroppen att försöka kompensera att den inte får i sig tillräckligt. Och då svarar kroppen med att nu måste vi äta jättemycket mer. Och då kan det vara ett tecken på att vi behöver dosera upp. Och då kan man märka det på att hungern lägger sig igen. Så det finns väldigt många olika sätt men det är väldigt viktigt att gå igenom de här så fort man har någon avvikelse här. Att titta igen på, är det dags att öka upp enzymerna? Och nu ett till problem som jag tror att en del lider av, och det är magkatarr. Så skulle du kunna beskriva, är det vanligare med magkatarr när man har cystisk fibros? Det är betydligt vanligare och det är säkert olika orsaker. Det är komplext det också som du sa. Magkatarr eller magsår eller reflux som blir effekten av det, att när magsyran backar uppåt. Och den kan nog komma av, dels CF-patienter har surare magsyra. Det är ju jättesurt i magsäcken hos alla, men det är ännu surare när man har CF. För att det produceras ännu mer magsyra. Och det kan backa upp också, och det är säkert orsakat också att när man som CF-patient sitter och jobbar mekaniskt för att få upp slemmet med sin slemevakueringstekniker, så blir det en större press och då pressas även magsyran upp i matstrupen.
och skadar matstrupen. Och den kan även komma över så att det kommer över i lungorna ut där. Och det kan göra jätteont. Men det kan också vara så att vi har vad vi kallar en tyst reflux när man inte märker så mycket, men att det ändå blir för surt och kommer upp i matstrupen. Så det är viktigt att, där förstår många patienter på någon typ av syrahämmare så att magsäcken inte ska producera lika mycket magsyra. Men hur är det? Är det så bra att stå på en sån här magkatarrsmedicin under flera år? De har väldigt lite bieffekter, det har de. Men det finns ju en anledning till varför vi har en så sur magsyra. Och det är ju för att det är ju troligen en barriär så att vi inte ska få ner bakterier som inte vill ha ner i tarmarna. Så det är ju den första barriären mot tarmarna, där våra bra tarmbakterier finns. Så det finns ju en anledning till varför det ska vara så surt. Vad händer om man inte lyckas döda av de här bakterierna så att de kommer ner i tarmarna? Ja, så man kan få som bakteriell överväxt på fel ställe alltså, av fel bakterier. Och det kan både bli så i magsäcken och ner i tarmarna. Och då har man fel bakterier på fel ställe. Och det är inte alls bra heller. Skulle man vara behjälpt av lite bikarbonat istället? Har man erfarenheter utav det? Att ta bikarbonat istället för omeprazol? Det är egentligen det som är grundproblemet nu med tarmen, att det finns alldeles för lite bikarbonat i tarmen. Det ska finnas jättemycket bikarbonat för den ska neutralisera magsyran när maten kommer ut från magsäcken ner i tarmen. Då ska det neutralisera upp. Och det är därför inte tarmarna fungerar optimalt heller. Men det är frågan om det egentligen hur mycket bikarbonat som kommer ner genom magsäcken. Vi vill ju helst inte neutralisera magsäckssyran för mycket. Så vi vill inte ha massor av bikarbonat i magsäcken. Men det är inte jättemycket studerat. Men det är nog den troligaste orsaken man inte vill ha så mycket bikarbonat just i magsäcken. Så man vill faktiskt ha den ända ner i tarmen. Finns det bikarbonat i enzymtabletterna? Ja, det finns ett enzympreparat som heter Protzi. Runt själva den här lilla granulatet, kornet, så finns det bikarbonat i det granulatet. Och det är till för att det ska skydda enzymet mot den värsta magsyran. Men det är inte så att det skyddar hela tarmen, utan det bara skyddar precis det lilla kornet själv. Vi ska återgå lite kort till bukspottkörteln. Det är nämligen så att cirka 15% av alla med CF har ju en fungerande bukspottkörtel. Det här anses ju oftast ganska bra, man behöver inte ha enzymer. Det kan till och med vara så att man har lite mildare sjukdom. Men någonting som är lite paradoxalt här är att de här patienterna som har en mutation som kan ge upphov till fungerande bukspottkörtel, de löper också större risk att få bukspottkörtelinflammation, pankreatit. Och det är någonting som gör fruktansvärt ont. Mikael, kan du beskriva lite grann bakgrunden till pankreatit hos CF? Precis, man skiljer på de två stora grupperna om man har en fungerande bukspottkörtel eller inte. De som inte har en bukspottkörtel som fungerar, det vill säga de som måste ta Crohn, de kan aldrig få det här tillståndet av pankreatit. Men det kan mota de andra, och det är vanligare när man har den typen av CF. Då är det vanligare när man inte har CF. Och det blir en inflammation inne i bukspottkörteln, som den delen som producerar enzymerna. Och det gör tydligen fruktansvärt ont. Det är ingen som klarar av att äta, det är ju smärtstillande man får ha. Och tarmvila närmast, för att det gör tydligen otroligt ont. Man måste läggas in då. Det går inte att göra någonting under ett anfall för att få det att gå över? Nej, man har inte sett att det ger någon effekt så. Är det här alltid ett tecken på att bukspottkörteln håller på att förlora sin funktion? Det kan vara så, för att det är ju den delen och
Så därför, det kan vara ett tecken precis på att den håller på att ge upp. Den kan inte producera lika mycket längre. Så det är viktigt att följa det. Det står i guidelines att man ska ta ett avföringsprov för att kolla det här, hur mycket fett som kan tas upp. Det ska man kolla en gång per år. Och kanske till och med oftare på de som har pankreatit och upprepade pankreatiter, att man följer dem ännu oftare. Så att de kan bli, och då behöver de börja med Creon, de också. Nu ska vi tala lite grann om uppblåst mage. Det kan liksom bara svälla upp utan att man nödvändigtvis har ätit särskilt mycket. Och det här verkar ju vara många som har problem med. Jag har också träffat på flertal patienter som har problem med det, och de är jättesvåra att komma till rätta med. Framförallt om de är yngre, för de har ingen riktigt bra förklaring på vad det skulle kunna vara heller. Finns inga direkta läkemedel att använda heller, så att det är ett jättestort problem. Är man patient som har haft diabetes i många år, så kan det vara att man kan behöva äta lite annorlunda, för att diabetesen kan ha skadat de finaste nervcellerna som är kring tarmen. Och använda lite mer lättuggad mat och så. Men är det som sagt yngre och så, då har vi inte haft något riktigt bra svar på det. En del upplever ju att de mår bättre när de utesluter till exempel pasta och alltså gluten. En del utesluter mejeriprodukter, alltså båda dem eller antingen det ena eller andra, och att de upplever att det då blir bättre för dem, att det liksom lite mer lättsmält kanske. Precis, det hör ihop med lite annat. Då är det säkert att tarmmotoriken den jobbar långsammare, och då kan man precis gå över till lite mer mat som är lite snabbare för magen att processa, och pasta är oftast väldigt långsamt. Det tar mycket kraft från magen att jobba med. En del som kanske då inte har förstörd bukspottkörtel kan få en försenad diagnos, och många får ju först diagnosen glutenintolerans. I alla fall vi som är födda lite tidigare. Just för att det liknar lite grann, man kanske har låga D-vitaminnivåer, låga järnnivåer, uppblåst mage och så vidare. Kan det vara så att man faktiskt har CF och glutenintolerans, men att det inte syns i de test man gör? Det har varit lite delade meningar om det. Vi har haft även att det var en svensk studie där man tittar på är det fler som har celiaki, alltså glutenintolerans, som har CF. Och då hittar man lite, men man frågasätter lite om det verkligen var sant. Så man vet fortfarande inte, men eftersom det är en tarmsjukdom så skulle man kunna ha teorin att det faktiskt är vanligare. Och det är samma med mjölkallergi och så. En mjölkallergi som visar sig som tarmbesvär visar sig inte i några vanliga allergiprover. Utan det visar sig bara i tarmen och kan vara lite svårt att ställa diagnos så. Så det kan vara svårt att utreda ibland vad det är. Men eftersom det är påverkar tarmen, så skulle man kunna ha den teorin att då är man kanske mer utsatt som CF-patient också, eftersom det är tarmbesvär. Finns det inga prover man kan ta för att se om man har födoämnesallergier? Nej, eftersom det är tarmen som är det tarmen det stora problemet, så kommer inte de vanliga allergiproverna visa något utslag. Så där är en brist. Där har vi inga andra bra prover att ta. Skulle du tycka att det är värt att man testar sig fram, att man utesluter livsmedel? Det vet jag att jag har fått rådet många gånger av andra med CF som har lyckats identifiera ett antal livsmedel som gör dem uppblåsta. Är det här någonting som man kan få lite hjälp med från en dietist? Hur man går tillväga i så fall för att testa? Japp, absolut. Det är ju så att det är ju alltid risken när man ska plocka bort saker, så blir risken att man har mindre att välja på att äta av. Så det kan vara bra att få den hjälpen om man vill testa sig om det kan vara något. Så att man utesluter på rätt sätt också helt enkelt.
gärna en sak i taget. Till exempel mjölkprodukter, mejeriprodukter. Så testar man det och så, för det tar lite tid. Ett nytt ämne, eller egentligen kanske kopplat till det här då, det är just det här med tarmfloran. Hur mycket kan det påverkas vid CF av bland annat det här med magkatarren och bikarbonatet och antibiotikan som vi får som säkert slår ut tarmfloran. Varför är tarmfloran viktig först och främst och vad kan man göra för att förbättra den? Den är troligen mer viktig än vad vi har förstått tidigare. Det är ju forskning på alla sjukdomar och tillstånd nu egentligen om att den är ju nog otroligt viktig. För det är nog den här skyddsbarriären mot allt som vi äter och allt som vi får ner i tarmen. Och det har man sett. Det har man sett när man tittar på hur ser CF-patienters tarmflora ut jämfört med friska. Och det är stor skillnad. Så den är ju påverkad, helt klart. Och det har säkerligen också en stor betydelse. Om man då köper ett ganska dyrt, de är ofta ganska dyra, de här probiotikan. En del innehåller en bakterie som ska vara jättebra. Och en del innehåller jättemånga bakterier som ska vara jättebra. Men frågan är, liksom, klarar de här bakterierna ens det här syrliga första steget efter man har svalt dem? Det är frågan om de egentligen gör det. Våra tarmbakterier ska egentligen inte vara i magsäcken utan de ska vara i tarmarna. Så det är egentligen frågan hur mycket de hjälper. Det finns ju som sagt, som jag sa innan, en orsak till varför magsäcken är så sur. Det är för att den ska skydda mot att inte annat ska komma ner där. Så det är frågan egentligen om de överlever. Men om man har tittat lite, de studier som gjorda på vanliga friska som har tagit de här tarmbakterierna eller probiotikan, då har man sett att det finns lite i avföringen då. Men det gäller ju inte alla. Det gäller inte alla bakterier på det sättet. Så det är frågan egentligen hur mycket effekt man har av det. En del talar om prebiotika, jag tror surkål och sådär, att det skulle vara ett sätt att förbättra tarmfloran. Precis, det tror jag nog kanske mer på egentligen, att prebiotika det är egentligen alltså maten till probiotikan eller maten till våra tarmbakterier. Och det är egentligen nog det som är det viktiga, att man får ner bra näring för våra tarmbakterier. Och det kallas prebiotika. Finns det fler saker än surkål som man skulle kunna tänka sig att äta? Egentligen alla syrade produkter, där surkål är en av dem. Men sen egentligen de allra flesta typer av fiber fungerar också som prebiotika. Det är en stor komplicerad fråga för det kan bero på så mycket. En del patienter har minskad brist på laktasenzym, alltså ta hand om mjölksockret laktos, som man ibland kan prova. Vad menar du att man ska alltså undvika? Ja, dra ner på laktosen från maten. Det kan hjälpa ibland. Sen är det ofta ett stort problem med gaser, uppkördhet i magen vid CF. Och det tolkar man ofta som att det är ett grundproblem, alltså CF-tarmen, att den inte jobbar som den ska. Att man kan få brist på även bra tarmbakterier. Nej, ofta blir man lösare i magen om man har för mycket fett kvar i avföringen. Vi kopplar så oftast inte alls kreon-pankreasenzymerna till förstoppning. Okej, så att om man tar jättemycket enzymer
och så kanske man inte äter, så blir det mycket mindre mat, så blir man inte förstoppad, menar du? Nej, precis. Där finns ingen sån klar koppling och framförallt inte enstaka måltider. Nej, okej. Det är någonting som lever kvar. Men precis, för det känner jag igen att jag liksom fått någon... Alltså, den allra största orsaken är CF-tarmen i sig som gör att man blir förstoppad. Och det är inte med kronerna att göra, pankreasenzymerna. Japp, det kan man behöva göra för att man kan ha vad man kallar förstoppningsdiarré. Och det kan man ibland göra undersökningar att doktorn känner och klämmer på magen för att se om det står någonting där. Och det är viktigt att få bort det. Men många patienter har problem med det här att man är omväxlande hård och lös i magen. Och många behöver ta de här lösande preparaten, Movicol och liknande, för att hålla igång den. Och vi är så rädda för att man ska bli förstoppad. Det är därför som vi gärna vill att man ska fortsätta. Men det finns ju ingen riktig standarddosering så här att nu ska du ta en per dag. Ibland kan man behöva hoppa över en dag när man tycker det är möjligen kanske lite för löst. Och ibland att nej, men nu har jag inte bajsat idag, så att då kan man behöva öka upp. Så att man justerar den hela tiden och lyssnar lite på sin egen mage. Precis som allt annat, att det är individanpassat såklart. Individanpassa och lyssna på din kropp. Ja, just det. För det är ju väl ett större problem än att man får förstoppningar. Ja, det är de vi är mest rädda för. Ja, precis. Men sen blir det ju sociala problem såklart när man är för lös i magen. Absolut. Nej, men det gäller ju den här lagom och balansen. Ja, det är den svåra biten. Men lyssna på kroppen. Ja, också ett lite svårt ämne för att när man har antibiotika så blir man ju lös i magen. Det är för att de tar död på våra tarmbakterier också. Och då kan det vara bra att fylla på, definitivt. Sen vet vi inte alltid, för forskningen vet inte hur mycket eller vilka bakterier man ska fylla på med. Vilka doser? Ja, varken sort eller doser vet man. Men sen vet vi också att många CF-patienter har för lite tarmbakterier där. På grund av att annan medicin också påverkar. Plus att grundsjukdomen i sig påverkar. Så ibland kan det faktiskt vara bra att fylla på. Men vi har svårt att specifikt säga ett visst preparat alltid. Det kan finnas nog många olika förklaringar. Den är svår att svara med enzympreparat. Många tycker att när man börjar med enzymerna så blir man mer gasig också. Så det kan vara så att även enzympreparatet ger gaser och gaser gör ont i magen också. Vi brukar säga så att släpper maguntan när man går på toa så känner vi oss lugna. Ja, okej. Då behöver man inte vara så orolig. Nej. Då kan det vara att man har ätit mycket eller varit extra gasig, så att kommer det bara ut så har det varit det som har gjort att det spänner ut. Och då tycker vi att det är ofarligt. Medan en sån som aldrig går över, då måste man diskutera med sin doktor och sitt CF-team. Oj, det låter svårt. Ja, man kan ju alltid prova. Gå på toa, sitta i lugn och ro, se om det kan hjälpa. Vi brukar prata om bra toavanor, att man ger sig tid där. Man kan prova med magmassage också. Bästa gången om någon annan gör det. Om det är en förälder och en partner som gör det. För att det kan hjälpa tarmarna också att jobba på lite bättre. Men och också fysisk aktivitet. Eller visst är det så? Alltså det vet vi, att om man rör sig så får man bättre igång tarmarna. Så även om man kanske inte kör ett jättehårt träningspass om man har skitont i magen såklart. Men man kanske kan gå liksom upp och ner för trapporna lite grann. Gå en promenad runt kvarteret. Jo, det är så att tarmens rörelse sitter ihop med benens rörelse. Precis. Så är man väldigt inaktiv så fungerar ofta magarna sämre. Så att man kan
den aktivitet som blir av, den är oftast bra för magen också. Ja, precis. Mm. Ja, då ska man egentligen vilja veta hur mycket man tar från början. Men det är ju ingen fara att lägga till en kapsel eller dra från en kapsel och sen låta det gå några dagar och se om man märker någon skillnad på magen eller på avföringen. Men du, har man någon sån här standard att man säger liksom för 100 kalorier ska man ha en kapsel eller något sånt? Eller det är inte alls så man tänker? Jo, där finns en grundberäkning som man startar i början. Det är individuellt behov, men någonstans brukar vi börja med att en kapsel på Crohn 10 000 som många har täcker ungefär 5-10 gram fett i maten. Det gäller att man är skitduktig på att räkna det. Hur mycket fett? Okay. Vi lär många att räkna så här i början och sen så får de en känsla. Sen får man en känsla för Precis. det. Mm. Det var allt från oss i det här avsnittet som handlade om magen. Tack så mycket för idag.